så frågar jag dig. Vill du Rebecka Anna Eklind ta denna Andreas Carl Mikael Ryder Jensen till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Jag förklarar er för äkta makar. Nu får du kyssa bruden. Är det fest nu? Ja, det är fest. Nu är det börja. Thank you.
Yeah.